Min lilla syster, Julia, när hon var liten så hade hon, som en del tjejer har speciellt, ett gosedjur som hon tyckte väldigt mycket om. Det var en kanin som hette Julius. Och den här lilla kaninen hade hon alltid med sig överallt. Hon tyckte väldigt mycket om den här. Så länge jag kan komma ihåg, till att börja med var den här egentligen rosa. Men så länge jag kan komma ihåg så var den här kaninen blek och grå. Hon hade med den så mycket att den tappade helt färgen. Hon tyckte om den så mycket, hon tyckte om den väldigt, väldigt mycket. Men i alla fall, jag kommer ihåg en gång, jag var väl typ 7 år, hon var runt 4 år. Så lekte vi lite grann med den här kaninen. Vi stod och kastade den liksom fram och tillbaka lite grann till varann. Men så var det att det hände något väldigt trist, en olyckshändelse hände. Det var så att medan vi kastade den här, Julius, så landade den liksom uppe på en sån, på en lampa, en sån lampgrej, in till glödlampan. Och den fick brännskador, kan du säga, dessvärre. Och hon blev väldigt ledsen, hon började gråta. Men jag kommer ihåg att för att trösta henne så sa jag till henne, jag var 7 år gammal ungefär. När Jesus kommer tillbaka så kommer han bli bra igen. Med andra ord, jag har växt upp som kristen. Jag har alltid trott på Gud. Jag har trott på... Jag växte upp med mycket kunskap om Bibeln. Gått till historien om David och Goliat, om tre vännerna och Daniel, om den starke Samson och den svikande Simon Petrus. Jag har växt upp med kunskap. Jag läste levande berättelser när jag var runt 10 år, tror jag. Jag läste Stora striden innan jag började på gymnasiet. Väldigt mycket kunskap. Jag kände till en hel del av profetierna och många saker. Men jag kände inte Jesus. Jag hade inget personligt förhållande till honom. Du kan säga, jag var inte... Det var först för drygt 7 år sedan. Jag fick det för drygt 7 år sedan. Du kan säga jag själv blev kristen. Saken är den. Gud har inga barnbarn. Gud har bara barn. Jesus sa, utan att ni blir födda på nytt så kan ingen se Guds rike. Och saken är den, ingen blir född på nytt från när de blir födda. Det är en födsel som måste komma senare. Vi blir födda med en syndig natur, en självisk natur. Och med Guds ande måste vi födas på nytt. Du kan bli född in i ett kristet hem, men ingen blir född kristen. Man kan leva efter en kristen kultur med kristent beteende utan att vara kristen. Det går att ha kunskap om Kristus, kristna värderingar och moraler utan att vara kristen. Jag hörde nyligen ett visdomsord som jag tycker var en del ganska bra sagt, en del helt sanning i det. Och det går så här: going to church doesn't make you a Christian more than standing in a garage makes you a car. Så gå i kyrkan gör det inte mer kristen än att du står i garage gör det till en bil. Det är såklart, om du står i en garage, oavsett hur länge du står i en garage, kommer du aldrig bli en bil. Om du kommer till kyrkan så kan du lära dig saker som kan hjälpa dig till att bli en kristen. Så det är såklart en skillnad, men det är ett bra poäng. I alla fall, vad är så en kristen? Jo, en kristen i ordets rätta förstånd tror jag du kan säga, kort sagt, det är en efterföljare av Jesus. En efterföljare av Jesus som har ett personligt förhållande till honom. I Romarna 8 står det, de som drivs av Guds ande, de är Guds barn. I alla fall, hur blev så jag, du kan säga kristen, hur blev så jag född på nytt som Bibeln pratar om att vi alla måste bli? Det började för omkring 7 år sedan, runt den tiden, 7-8 år sedan, runt den tiden när jag blev döpt faktiskt. Så var det så att jag började läsa i Bibeln. Innan så, jag hade alltid gått i kyrkan, jag gick i kyrkan typ varje vecka och jag brukar alltid ta med mig Bibeln i kyrkan, och hände en gång ibland att jag kanske läste den, men det var inte så väldigt, väldigt mycket egentligen. Jag hade lite den föreställningen,
som jag tror en del människor har, att Bibeln var lite svår, den var lite tung att läsa, kanske lite tråkig, lite sådär. Men så började jag läsa och mer förstod att det var intressant. Bibeln är egentligen väldigt intressant. Jag började läsa saker, alltså jag hade mycket kunskap, jag trodde jag visste det mesta, men när jag började komma över saker som jag liksom inte visste svaret på. Alltså jag läste om hur Jesus säger till några som var med honom om ingen av er ska smaka döden, eller ni kommer inte smaka döden, några av er, före ni ser människosönnen i sin härlighet. Jag bara, vad betyder det där? Och jag visste inte helt. Och jag läste om 144 000. Det kommer jag inte ihåg att jag hade lärt om i barnsabbaskolan. Och jag började läsa saker som jag förstod inte helt. Vad betyder det? Vad betyder det? Men jag började be till Gud att han skulle ge mig visdom till att förstå. Och när vi ber det så vill Gud hjälpa oss till att förstå saker bättre och bättre. Och eftersom jag läste så blev jag mer och mer fascinerad över sättet Bibeln var skriven på. Djupet i det. Jag tror också jag bad att Gud skulle hjälpa mig till att tycka det var spännande och mer intressant att få något ut av det. I alla fall så började jag tycka det var mer och mer intressant och spännande att läsa i Bibeln. Jag förstod att, alltså, wow, nu tänker du över det. Det här är ett budskap från universums konung och skapare. Det här är ett universum, genom den här boken så är det att han vill säga oss, universums konung och skapare vill tala till oss personer, han vill säga oss saker till oss personligen. Om vi läser Bibeln, om vi läser en historia, om vi läser ett vers, om vi läser ett kapitel med det i bakhuvudet, vad vill Gud, vad vill universums konung och skapare berätta, säga till mig idag i det 21 århundradet genom det som står här? När jag liksom börjar läsa och ha det i bakhuvudet så blir det plötsligt något helt annat. Då blir det plötsligt mycket mer intressant, mycket mer spännande. En sak jag tycker är lite kul att fråga folk, som jag ofta frågar folk när jag pratar som kanske inte tror på Gud. Jag frågar dem, om du fick ett brev från kungen, hade du läst det? Och såklart, alltså, folk hade tyckt det var intressant. Vad vill han säga till mig? Ännu mer intressant såklart är att se vad universums konung och skapare vill säga till oss. I alla fall, runt den tiden jag blev döpt, 15 år gammal, så var det att jag började läsa Bibeln. Och så efter att jag hade läst en stund så satte jag mig ner lite grann och jag började räkna. Okej, hur lång tid hade det tagit att läsa igenom hela Bibeln? Jag hade inte gjort det på det tidspunktet. Och jag kom fram till att det krävdes egentligen inte så väldigt mycket. Det skulle egentligen inte så väldigt mycket till att kunna läsa Bibeln genom på ett år. Så jag bestämde mig för att det skulle jag göra. Och jag gjorde det. Och när jag började verkligen ha tid varje dag till att läsa Bibeln, till att be till Gud, så var det att Gud verkligen började verka i mitt liv och förändra mig på många olika sätt. En annan sak som var viktig för mig, du kan säga i min omvändelse, i min erfarenhet, var runt en tid, kort efter det här, så började jag på Tyrefjord, på gymnasiet, i ettan där. Och då blev jag med i en bibelstudiegrupp om Bibelns profetior. Och jag tyckte det var väldigt intressant. Jag såg, wow, allt det här är så bra mening. Det är så goda orsaker till att tro. Jag tyckte det var väldigt spännande. Vi ser vad Gud säger om den tiden lever i, vad som ska hända framåt. Och det var en väldigt viktig hjälp för mig till att få en starkare tro, till att lära mer och till att få mig mer intresserad i att satsa på det här. Andra saker jag gick på tydligt för var med böneveckor och flera saker som betydde mycket för mig. Kristen gemenskap, vi styrkte varann. Så jag vill uppmuntra er som går här på Ekebyholm nu till att använda era möjligheterna som finns med bibelstudiegrupper och sådana saker. Det är väldigt det kan bli en väldigt stor välsignelse för er om ni tar de möjligheterna som ni har medan ni är här på den här skolan. Det är unika möjligheter, väldigt bra möjligheter som få ställen har. I alla fall, det står i Andra Korinterna kapitel 5, vers 17 att därför om någon är i Kristus, då är han en ny skapning. Det gamla är borta, se allt har blivit nytt. Och när jag började ta tid med samfund med Gud varje dag, genom bibelstudier, genom bön, så var det att jag började uppleva mer och mer hur Gud verkligen började verka i mitt liv och hur Gud började förändra mig på många olika sätt. Hur han gav mig mer av andens frukt i mitt liv, som är sant, som är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet och allt det här. Jag började se, speciellt när jag hade gått en tid, när du ser tillbaka så började jag se hur Gud på många sätt förändrade mig.
Han förändrade, eller jag förändrade sättet jag förhöll mig till andra människor på, hur jag såg på andra människor. Mitt förhållande till musik, till underhållning, till data, tv, mat, kläder, alltså till alla möjliga delar av mitt liv, så upplevde jag förändringar i den här tiden. Saker jag tidigare gillade väldigt mycket betydde plötsligt inte så mycket för mig längre. Och saker jag förut inte gillade började sätta mer och mer pris på. Paulus, han skriver i Filipperbrevet kapitel 3 att det som förut var en vinst för honom, det räknar han nu som förlust, sa han. Jag räknar allt som förlust, för jag har funnit det som är långt mer värt i kunskapen om Kristus Jesus. Han räknar det som skräp. Så han pratar om hur det som förut, ja, han gillar förut, han satte mycket pris på förut, det betyder inte längre så mycket för honom. Och du kan säga att det var också lite min erfarenhet. Jag kan känna igen mig i de orden. Om jag, när jag var typ 14-15 år, om jag hade kunnat se fram i tid, okej, okay, så där jag står här, 14-15 år, så kunde jag se fram i tid till jag var typ 18-19, runt där. Om jag kunde se då hur jag kom till att leva då, 4-5 år i framtiden, så hade jag blivit ganska överraskad för det första. För det var liksom inte helt det jag hade kanske väntat mig. Och jag hade inte tyckt det verkade så väldigt appellerande. Jag tyckte det kanske verkade lite, kanske lite tråkigt, jag vet inte. Jag tror det. Jag tror jag hade tyckt det. Alltså jag menar att jag hade varit med och sjungit i kör. Att jag gick på bönemöten, åkte runt och hade gudstjänster med folk. Och besökte sjukhem och sådana grejer. Istället för att sitta hemma och spela FIFA eller Championship Manager eller kolla på TV. Jag hade inte tyckt det verkade liksom så mycket roligare. Det hade inte varit så väldigt appellerande för mig, men jag hade kunnat se några år in i framtiden hur jag kom till att leva då, i kontrast med hur jag levde tidigare. Men jag kan säga er idag att den förändringen jag upplevde på alla de här områdena i mitt liv, den förändringen, det var till det bättre. Det var till det bättre, alltså jag kunde gå tillbaka och ändra om det inte var det. Det var till det bättre, och det ville alltid vara när Gud förändrar oss. När Gud förändrar oss så är förändringen alltid till det bättre. Även fast Satan ofta vill pröva få oss till att tro att det inte är det. Och han sätter allt, pröva framställa saker i motsatt ljus. Men så var förändringen till det bättre. Det var lite grann så här, jag tror vad Gud ofta gör. Du kan säga att det är att han förändrar våran smak. Han förändrar våran smak. Han ger oss en helig smak. Han ger oss en god smak. Han hjälper oss att sätta pris på det som är bra. Och till att inte gilla det som inte är bra. Han förändrar gradvis våran smak. Och det är förresten intressant. Ellen White, när hon pratar om det att äta hälsosam och mat och sånt. Så har hon ett citat där hon säger att hon pratar om hur, det vill vara en omställning. Det vill vara en process. Du vill ta tid och börja gilla mer som en sundare mat. Och sånt. Men när du har gjort den omställningen så vill du sätta bättre pris på den sunda maten än det du åt förut. Och det var lite, det upplevde jag när det gäller mat och också i andra områden av mitt liv. I alla fall, det som förde till en förändring i mitt liv på alla de här områdena. Det som fick mitt kristenliv från att vara mer än kunskap, jag hade väldigt mycket kunskap. Det var först och främst att jag lyssnade till och tog till mig Guds ord. Allt det här var orsaken av att jag först och främst, huvudorsaken var att jag lyssnade till och tog till mig Guds ord. Och så vill det alltid vara i alla omvändelses erfarenheter. Det står i 1 Petrus 1, 2, 3, kapitel 1, vers 23 att vi blir födda på nytt genom Guds levande ord. Det är genom Guds ord att människor kan bli födda på nytt. Genom Guds ord. Följ med mig till Hebreerbrevet. Hebreerbrevet kapitel 4. Hebreerbrevet kapitel 4. Vi ska läsa här vers 12. Väldigt intressant vers. Hebreerbrevet kapitel 4 och vers 12. Här så står det: ty Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tveeggat svärd
och tränger igenom så att det skiljer själ och ande, led och märg. Och det är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Okej, så här så står det. Det står att Guds ord är levande och verksamt. Levande och aktivt eller kraftfullt, står det i några översättningar. Och det var när jag började ta tid till Guds ord och liksom tog till mig Guds ord och liksom valde att jag ville följa det som stod i Guds ord. Det var det som förändrade mitt kristenliv till ett levande och verksamt och kraftfullt kristenliv från det jag hade haft tidigare. Att jag tog tid till Guds ord, tog till mig Guds ord. En annan sak som är väldigt intressant i det här verset som vi ska lägga märke till, det är hur Guds ord blir beskrivet. Och vad står det? Vad blir det jämfört med? Tvegat svärd. Guds ord är som ett tvegat svärd som tränger igenom och skiljer själ och ande, led och märg. Med domar över hjärtats tankar, uppsåt och tankar. När vi kommer till Guds ord så är det väldigt viktigt att vi frågar oss frågan, okej, vad vill Gud säga till mig genom det som står här? Vad betyder det här för mig personligen? Vilka konsekvenser borde det här ha i mitt liv? Men det är inte alltid lika lätt att göra det. För ibland så är det att Guds ord sticker oss i hjärtat. Så vi ser det när Petrus predikar och några av de här när de predikar kraftfulla bibliska förkunnelser, så är det att ibland så sticker det i hjärtat när de predikar. Det är liksom inte något folk gillar helt att höra med en gång det som blir sagt. Men vad är skillnaden mellan en slaktare och en kirurg? Vad är skillnaden? Det är såklart flera skillnader. Men vad är skillnaden? En väldigt viktig skillnad är det här. Slaktare skär för att döda. En kirurg skär för att hela. Slaktare själv skär för att döda, en kirurg skär för att hela. När Guds ord sticker oss i hjärtat, när Gud ibland sticker oss i hjärtat, vi hör något som vi kanske inte gillar att höra till att börja med, så är det alltid för att hela. Så är det alltid för vårat bästa. Jag kommer ihåg speciellt en gång, jag upplevde det flera gånger, men det var speciellt en gång när jag läste Guds ord, att det stack i hjärtat och jag gillar inte helt till att börja med det jag läste. Gud ställde mig på ett val, mitt intill nu livs svåraste beslut som drastiskt kom till att förändra mitt liv. Och det var när jag läste historien i Markus kapitel 10, ni kan följa med mig dit. Markus kapitel 10 och vi ska börja här i vers 16. Markus kapitel 10 och vi ska börja i vers 16. Här så står det, och han tog upp dem i famnen, lade händerna på dem och välsignade dem. När Jesus fortsatte sin vandring sprang en man fram, föll på knä och frågade honom, gode mästare, vad ska jag göra för att ärva evigt liv? Här är det att Jesus som var en väldigt upptagen lärare, som hade väldigt mycket att göra, som många viktiga uppdrag. Här är att han tar sig tid till barnen, till att prata med barnen, till att välsigna barnen. Men så är det att det är en ung man som är där, som ser Jesus, som ser hur Jesus välsignar barnen, som ser hur Jesus tar tid till barnen. Och när han ser det här så är det att det gör intryck på honom. Det är som att han ser att det är något speciellt med den här mannen. Det är som att han förstår att han här har någonting som han själv behöver, som han själv saknar. Så när Jesus går bort från barnen, han är på väg att lämna den här platsen, så springer den här mannen fram och han faller ner på sina knän och säger, gode mästare, vad ska jag göra för att ärva evigt liv? Den här mannen är en rik ung man. Han är en av judarnas rådsherrar. Han är med i det höga råd i Jerusalem. Med andra ord, han är en jude. Han tror på Gud. Han har mycket kunskap. Det ser ut till att han tror att Jesus är mer än en vanlig person. Han kallar honom gode mästare. Och han vill komma till himlen. Han vill få evigt liv. Han vill bli frälst.
Och han frågar den frågan som är så viktig för var och en av oss, för vart enda människa. Han frågar, vad ska jag göra för att ärva evigt liv? Hur kan jag få evigt liv? Låt oss läsa vad Jesus svarar, vers 18. Jesus sa det till honom, varför kallar du mig god? Ingen är god utom en, och det är Gud. Buden känner du. Du ska inte mörda, du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte stjäla, du ska inte vittna falskt, du ska inte ta ifrån någon det som är hans. Hedra din far och din mor. Mannen sade, mästare, allt detta har jag hållit sedan jag var ung. Jesus såg på honom, fick kärlek till honom och sa, ett fattas dig. Gå och sälj allt du äger och ge åt de fattiga. Så ska du få en skatt i himlen. Kom sedan och följ mig. Vid de orden blev mannen illa till mods och gick bedrövad sin väg, ty han ägde mycket. Så här är det att mannen frågar, vad ska jag göra för att ärva evigt liv? Och Jesus, Jesus förstår att det är något som fattas. Jesus förstår att den här unge mannen, ja han har kunskap, ja han tror på Gud, ja han går i kyrkan. Men Jesus förstår att det är något som saknas. Jesus han citerar buden. Det som är väldigt intressant, det är att lägga märke till vilka bud han citerar. Alla bud han citerar är från hur du ska förhålla dig mot din nästa. Han citerar, du ska inte mörda, du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte stjäla, du ska inte vittna falskt. Han citerar liksom de sista buden bortåt. Men så är det att han hoppar över ett av dem. Ett av de sex sista buden. Nämligen att begära. Att begära. Jesus förstår att det är just den här mannens problem. Den här rike unge mannen. Därför, och han liksom, vi sätter han svara på så pekar han ut det. Och sen är det att han säger till honom, gå bort och sälj allt du äger. Jesus förstår att hans kärlek till rikdom, hans kärlek till pengar och till förmögenheter står i vägen för hans förhållande till Gud. Står i vägen för Guds goda och fantastiska plan för hans liv. Därför är det att han säger, gå och sälj allt du äger. Det är inte så att för att bli frälst så måste vi sälja allt vi äger och ge till de fattiga. Det är inte det det betyder. Det läser vi aldrig någon annanstans i Bibeln att Jesus säger till någon annan. Men Jesus förstår att hans kärlek till rikdom hindrar honom från att göra Jesus till Herre i sitt liv. Från att överlåta sig helt och fullt till Gud som vi måste för att kunna bli en del av hans rike. Därför är det att han säger till honom, gå bort och sälj allt du äger. Jesus förstår att hans kärlek till pengar är större än hans kärlek till Gud. Med andra ord, Jesus förstår att pengar, hans kärlek till pengar är en avgud för honom. Dessvärre så är det att vi läser att den här mannen, han bestämmer sig för att gå bedrövad bort. Han klarar inte. Han vill göra det, så visar han att han älskar pengar mer än Gud. Han klarar inte följa, göra det som Jesus ber honom om. Det är intressant. Det står när vi läser om det här i Lukas, så står det att han var djupt bedrövad för att han var mycket rik. Hans kärlek till pengar förde inte till glädje som han hade trott, men till sorg. Och det är allt för ofta så med många olika saker i våra liv. Det vi sätter högst, det vi värdesätter mest av allt. Många gånger så för det i slutändan faktiskt med sig besvikelse och inre tomhet som jag pratade lite om i måndags. Det är intressant att märka sig. Rancho Santa Fe är den rikaste staden per inbyggare genom många år i USA. Och det är samma stad som har det största massjälvmordet på amerikansk mark. Intressant att märka sig. Predikaren står, den som älskar pengar blir aldrig mätt på pengar, den som älskar rikdom får aldrig nog. Och detsamma kunde bli sagt om många saker i våra liv. I alla fall, jag var 17 år gammal
Jag satt och läste den här historien om den här rika unge mannen. Så var det att när jag förstod genom den här historien att den här mannen, att han älskade pengarna mer än Gud. Att han satte sin rikdom framför Gud. Att det här var faktiskt en avgud för honom. Så var det att Gud talade till mig med sin ande när jag läste om den här historien. Så sa han till mig: det är fotboll för dig. Sluta på fotbollslaget. Och när jag fick den här tanken, jag kommer ihåg vart jag satt, jag var 17 år gammal. Så var det att jag tänkte, what? Jag prövade liksom att putta bort den här tanken. Jag gillar inte den tanken. Den kom tillbaks. Fotbollen är avgud för dig. Sluta på fotbollslaget. Jag tänkte, kom igen. Jag prövade liksom att putta bort den igen. Men den kom tillbaks. Jag förstod att det här var någonting Gud sa till mig. För att säga det så, den tanken hade jag aldrig fått av mig själv. Från jag var 5-6 år gammal så var min stora dröm att en dag bli professionell fotbollsspelare. Och jag spelade väldigt mycket fotboll och det gick ganska bra. Jag kommer ihåg när jag var 12 år gammal så kunde jag stå och kicka, hålla bollen i luften 2700 gånger. När jag ser 12-åringar idag tänker jag på, what, kunde jag göra det när jag var 12 år gammal? Men det kunde jag. När jag spelade på fotbollslaget så gjorde jag flest mål på laget, blev skyttekung på laget nästan så att säga varje år. Jag fick pris för att vara bästa liraren på laget. Jag var med på en sån distriktsamling och sådana grejer jag tänkte på. Jag hade lust att gå på fotbollsgymnasium. Det var min stora dröm. Jag använde massa tid på det. Jag spelade massa. I tillägg till att spela mycket själv så spelade jag FIFA, Championship Manager. Jag såg på fotboll, jag pratade om fotboll. Och nu, vid det här tidspunktet, eller så för det är så, jag hade aldrig, fotboll var för mig liksom, kan säga, meningen med livet. Och så för det är så, den här tanken hade jag aldrig fått av mig själv. Och ni kan förstå, när jag fick den tanken, okej, fotbollen avgås för dig, sluta på fotbollslaget. Ni kan förstå att det var något som satt väldigt långt inne för mig, okej. Det var något som var väldigt svårt för mig att vilja göra. Och speciellt nu, det här var på sommaren, vi var mitt i säsongen, vi låg i toppen av serien, vi hade precis innan sommaren vunnit mot de som låg liksom, som var tvåa, och såg fram emot att liksom avsluta säsongen och vinna serien, och de på laget, de räknade med mig, alltså vad skulle jag säga till dem om jag plötsligt skulle sluta på laget? De hade trott att jag var galen, ja, det hade jag också trott, men jag hade hört det här några år tidigare, alltså det var väldigt svårt för mig att veta vad jag skulle göra, men det var väldigt klart för mig. Jag förstod att det här var någonting Gud sa till mig. Jag förstod inte helt varför, men jag förstod att Guds ande talade till mig. Och när jag läste den här historien om den rika unge mannen så läser jag om hur han går bedrövad bort. När jag läste den här historien i Vändpunkten så läser jag om hur det står där att om han hade förstått värdet av den gåvan han blev erbjuden av Kristus. Om han hade förstått värdet av vad Gud ville ge honom. Så hade han strax gjort det Jesus sa. Och blivit en Jesu efterföljare. Om han hade förstått att det Gud ville ge honom var mycket bättre än det han själv sökte. Så hade han gjort det Jesus sa. Men istället så är det att han går bedrövad bort. Och så står det i Vändpunkten också att från den tiden, efter det, var det bara världen han dyrkade. Så jag läste den här historien och jag tänkte med mig själv, jag vill inte göra samma fel. Jag vill inte göra samma misstag som den här rika unge mannen. Jag vill inte gå bedrövad bort. Så även fast det var väldigt svårt för mig, så bestämde jag mig för, okej, Gud, om det här verkligen är det du vill så gör jag det. Men du måste hjälpa mig. Jag klarar mig inte. Jag vet inte vad jag ska säga till folk. Jag vet inte hur jag ska göra det här. Jag bestämde mig för att sluta på fotbollslaget. Det ska jag säga så att efter det, alltså jag spelar fortfarande ibland fotboll lite grann för kul. Men fotboll efter den tiden har aldrig betytt detsamma som det gjorde då. Jag tog det beslutet. Det var väldigt svårt för mig att ta. Jag förstod inte helt varför. Men jag har aldrig ångrat på det. Så vill det alltid vara när vi tar ett beslut efter Guds vilja. Jag förstod inte helt, men jag har aldrig ångrat på det. Och det som är intressant, vi ska komma tillbaka lite till det snart.
Men det som är intressant är att Gud tog bort, du kan säga, fotbollen från mitt liv. Eller i alla fall till att spela en mycket mindre roll i mitt liv. Men på samma tid, väldigt intressant, just i den tiden så var det att Gud gav mig någonting annat och någonting bättre. Och det tror jag så ofta, jag tror Gud alltid verkar så. Antingen om Gud tar bort något från våra liv så ger han oss någonting annat, någonting bättre. Eller så hjälper han oss att sätta bättre pris på någonting vi redan har i våra liv. Det var det jag upplevde. Jag ska komma tillbaka till det snart. Vi ska läsa, vi lägger mycket till ett par vers till här i Markus 10. Om vi läser vers 29 och vers 30. Kraftfulla löften. Här så säger Jesus, vers 29. Jesus sade, amen säger jag er. Ingen lämnar hus eller bröder eller systrar eller mor eller far eller barn eller åkrar för min och evangeliets skull utan... innan vi läser vidare, med andra ord, när vi väljer att följa Jesus, när vi väljer att leva som kristna och inte bara ha kunskap om Kristus, men när vi väljer att verkligen vara Jesu efterföljare, så kan det ibland föra till att vi förlorar, att det går ut över relation till familj, till vänner, till syskon. Det kan föra till problem med på jobbet eller att vi kanske måste ändra hur vi använder våran tid eller ändra på vanor i våra liv eller ge upp en dröm vi har, eller det kan föra till sånt sätt svåra val som kan verka som stora offer. Men det vi förlorare ingenting mot vad Gud vill ge oss. Låt oss läsa vidare, vers 30. Jesus säger, amen säger jag er, ingen lämnar hus eller bröder eller syster eller mor eller far eller barn eller åkrar för min skull och evangeliets skull, vers 30, utan att han får hundrafalt igen. Här i världen får de hus, bröder, systrar, mödrar, barn och åkrar mitt under förföljelser, intressant att märka sig, och i den kommande tidsåldern evigt liv. Om vi tänker på vad Gud har i vänta, livet i himlen, i Guds rike, som vill vara så mycket bättre än vi kan föreställa oss. Tänk dig leva där, plats med fullkommen frid, kärlek, glädje och harmoni. Det livet på den här jorden, den här världens bästa den här världen har att erbjuda, ingenting sammanliknat med det. Men inte bara det vill Gud ge oss. Som ersättning eller istället för det som eventuellt förlorar. När vi väljer att vara Jesu efterföljare. Lägg märke till vad det står i starten av vers 30. Eller lite tidigare i vers 30. Utan att få hundrafalt igen. Här i världen. Som jag pratade lite om här om dagen. En del tänker att kristna tror, det är de som tror på ett liv efter döden. Och det är sant, vi tror på ett liv efter döden. Men vi tror också på ett liv före döden. Gud vill också ge oss ett bättre liv här och nu. Han vill ge oss av sin andes frukt i våra liv. Av frid, av glädje, av mening. Oavsett om vi går igenom förföljelser, om vi har svåra tider. Så vill det vara bättre än något annat liv vi kunde levt. Ett vers som gillar väldigt bra. Saltaren. 84 vers, det finns många liknande vers. Men där står det. Läste det här om dagen också. Ty Herren Gud är sol och sköld. Herren ger nåd och ära. Han vägrar dem bara lite gott. Som vandrar i fullkomlighet, det står nej. Han vägrar om inget gott som vandrar i fullkomlighet, som följer honom. Gud vill inte hålla något. Ibland tänker vi, Satan, hans första lögn, eller hur som vi pratar om, är att Gud håller goda saker borta från oss. Att han inte vill vårt bästa. Men det är inte sant. Gud tar inte bort det goda livet, även fast ibland kan verka så. Gud är den som ger det goda livet. Han som har skapat oss, han som har designat oss. Han är den som vet vad som kan ge oss det optimala livet. Jag hade en kompis som jag tycker bra illustrerar hur det är ofta med oss och Gud. När han var liten, var väl en som 5-6 år gammal eller någonting, så hittade han en sån flaska med tvättmedel av något slag. Och såg på den här flaskan och tänkte att den såg väldigt fin ut. Och han hade lust att dricka det här. Men som tur var, innan han hinner liksom börja dricka det som är i den här flaskan, så är det att hans mamma kommer, nej, inte gör det, och tar det bort från honom.
Jag kan se för mig hur när han sitter här 5-6 år gammal och han tänker med sig själv, varför är han så dum? Jag vill dricka det här. Hur kan han göra så med mig? Jag vill. Men jag vet att idag så är han glad för att hon kom och tog det bort. Många gånger så är det så att föräldrar, de vet bättre. Flesta gånger, väldigt många gånger. De vet att de ser saker i ett större perspektiv. Barnen kanske inte förstår där och då. Men efteråt så vill de vara glada för det föräldrarna sa att de skulle göra eller inte skulle göra. Så är det också ofta med oss människor och Gud. Gud ser saker från ett mycket större perspektiv. Han vet vad som är bäst för oss. Och han vill leda oss exakt den vägen vi hade själv valt om vi kunde se saker från hans perspektiv. Såklart, som jag pratade lite om på måndag. Alltså, han som inte skonade sin egen son. Alltså, varför? Såklart ska inte han hålla någonting borta från oss. Såklart vill han ge allt gott tillsammans med honom. Om han älskar oss så högt, såklart vill han vårt bästa. Såklart vill han leda oss den vägen vi själv hade valt. Jag gillar hur det står i vägen till Kristus. Gud kräver inte att vi ska försöka något som det är bäst för oss att behålla. I allt han gör tänker han bara på sina barns bästa. Och att alla som inte har valt Kristus kunde inse att han har något oändligt mycket bättre att bjuda dem än vad de själva söker. Om Gud frågar oss att ge upp något i våra liv, så gör han inte det för att vara dum, men för att han vet och vill vårat bästa. Jag gillar väldigt mycket det som står i Markus kapitel 10, i historien med den rika unge mannen. I vers 21, Jesus såg på honom och fick kärlek till honom och sa det. Ett fattas dig, gå och sälj allt du äger, ge åt de fattiga. Det var för att Jesus älskade honom att han sa det här till honom. Om Gud ber oss förändra något i våra liv så är det för att han älskar oss och han vill vårat bästa. Sista delen i mitt vittnesbörd ska vi gå in på nu. Och det är, jag sa tidigare, Gud tog bort någonting när han tog bort fotbollen, men så gav han någonting bättre. Gud visade mig, du kan säga, min plats i hans verk, i hans arbete här på jorden. Gud ändrade mitt högsta mål i livet från att bli fotbollsproffs och vinna fotbollsmatcher till att arbeta för Gud och vinna människor för hans rike. När jag var 17 år, det var då samtidigt, just i samma veva, när jag var 17 år att jag började bli involverad med att ge bibelstudier, med att predika, också med det som efterhand har blivit till Impact. Och då vi började upp planera för de första missionsprojekten vi hade. Jag hade aldrig föreställt mig att jag skulle göra många av de sakerna jag gjort de sista åren. Jag kommer ihåg när jag första gången jag skulle predika, andra gången jag predikade var förresten i den här kyrkan här, en vecka efter den första gången jag predikade. Och det var så att när Vivian, som sitter där, Vivian Karlsson, när hon fick höra att jag, som hon har växt, vi har växt upp på samma, eller jag har växt upp på Nyutan där hon bodde, att när hon fick höra att jag, Joakim, skulle predika, så sa hon, och stenarna ska ropa. Det var ungefär lika troligt. Hon kände mig och visste vem jag var. Jag visste att jag var liksom lite blyg och liksom inte gilla att prata framför folk och sådana saker. Jag hade aldrig förväntat det. Jag hade aldrig trott det. Alltså, jag hatade på skolan muntliga framföringar. Jag hade mycket hellre ett stort prov än en minuts framföring i skolan. Men jag var på inspirationsveckor och liknande saker. Jag blev väldigt inspirerad och tänkte, okej, jag vill göra något för Gud då. Och en del saker som inspirerade mig var hur Gud vill nå ut med budskapet. Han kan använda folk som är villiga. Annars ska stenarna ropa. Så det står i Bibeln. Det kommer från Bibeln. Gud använder en åsna. Gud, det var en som sa också. Han sa, Gud kan välsigna ett dåligt bibelstudium. Han kan inte välsigna ett bibelstudium som inte existerar. Så de här sakerna inspirerar mig. Okay, jag tänkte, okej, Gud, jag vill till att börja göra det här. Och jag började bli involverad. Och det var
Väldigt välsignat. Väldigt kul. Så det var när jag var 17 år. Med andra ord, det börjar verkligen bli dags för många här inne i salen, tycker jag. Nu kan ni debutera och predika och olika grejer. I alla fall, min stora dröm var att en gång kunna representera det svenska landslaget i fotboll. Jag hade sett på det som en stor ära, ett stort privilegium, en stor glädje och ändå kunna representera det svenska landslaget i fotboll. Men för att säga det så, som kristna är vi ambassadörer för Kristus. Det är ett långt större privilegium. Det är långt mer meningsfullt. Det vill ge långt mer glädje och frid än något annan uppgift vi har på jorden kunde gett oss. Det är min erfarenhet. Jag har upplevt väldigt mycket spännande, väldigt mycket roligt, väldigt mycket intressant. De sista åren, när jag verkligen bestämde mig, okej, Gud, om du kan använda mig, här är jag. Jag är villig till att göra det du vill. Jag upplevt väldigt mycket spännande. Jag ska inte använda så mycket tid till att berätta saker nu för att inte hålla på för länge. Men hur många av er tror att Gud älskar oss? Ja? Jag tror att, amen, Bibeln är väldigt klar. Gud älskar oss. Hur många av er tror att himlen är en bra plats och att vi kommer ha det bättre i himlen än vi har det här på jorden? Okej, ja, amen. Bibeln är väldigt klar på det också. Fråga, om Gud älskar oss, om det är bättre för oss i himlen än här på jorden, varför i all världen är vi fortfarande här? Varför kunde inte Gud bara låta oss somna in eller bara tagit oss upp till himlen nu? Det hade ju varit bättre för oss, eller hur? Det är för att Gud, så länge vi är kvar på den här jorden, så har Gud en uppgift för oss. Så länge vi lever, så är det att Gud har en uppgift för oss att vara med i det här fantastiska arbetet och dela den här skatten med andra människor och hjälpa andra människor till Guds rike på olika sätt med de talanger Gud har gett oss. Var med i arbetet och leda andra människor till Guds rike. Därför är vi här. Det är orsaken till att vi är på den här jorden. Det är vårt syfte med att vara på den här jorden. För att vara med i det arbetet. Det finns inget bättre, inget mer meningsfullt, spännande att vara med på. Okej, jag ska avsluta med att berätta en erfarenhet jag hade. Det är väldigt spännande, väldigt kul att arbeta för Gud. En stor välsignelse på många sätt när du delar. Du blir väldigt välsignad själv. Men ibland så är det också utmanande. Det var när jag gick i slutet av gymnasiet. Eller jag var färdig på gymnasiet, så drog jag på bibelskola. Och sen jobbade jag ett halvt år på Tyrefjord. Med lite bibelarbete och saker där. Andliga uppgifter. I alla fall, sen skulle jag bestämma mig. Vad ska jag göra efter det? Jag visste inte vad jag skulle studera. Vad jag skulle göra i framtiden. Jag var väl 18-19 år gammal. Men så hörde jag om en möjlighet att vara bibelarbetare. Efter första Impact som vi hade i 2009. Impact Finnmark. Och liksom var bibelarbetare där för att följa upp det här arbetet som skulle bli gjort på de 3 veckorna på sommaren där. Och jag hörde om möjligheten och tänkte okej, ja kanske. Jag visste inte vad jag skulle, så jag var öppen för möjligheten. Och bad om det, tänkte över det och sånt. Men det var speciellt 2 saker som talade emot. Jag ska inte gå in på hela historien hur Gud gjorde det klart för mig när jag gjorde krav på hans löfter. Att det var dit han ville att jag skulle dra. Men i alla fall, det var speciellt 2 saker som gjorde mig lite osäker. Jag ville göra det tillsammans med någon. Inte flytta upp långt upp i norra Norge. Lika långt bort från Oslo som från Oslo till Rom. Utan liksom själv. Jag ville jobba tillsammans med någon. Så det var det ena. Och jag visste ingen som var intresserad i det då. Och det andra var att jag ville vara säker på att det var nog folk som var intresserade i bibelstudier. Om jag skulle flytta upp dit långt upp i ödemarken där det är ingen sol på vintern och kallt och allt det här. Jag inte förstår varför folk vill bo där egentligen. Även fast det är exotiskt ställe att se och besöka. I alla fall, så på ett sätt, det här liksom talade lite emot att jag skulle göra det här. Men jag bad om det och Gud gjorde det klart okay, att han ville att jag skulle flytta upp dit. Och vara med och följa upp Impact Finnmark. Men så var det att vi kom upp dit och vi började bjuda in, liksom, skulle börja en bibelstudiegrupp. Och vi bjöd in många av de mest intresserade kontakterna vi hade träffat på sommaren. Och
Allt var klart. Vi hade förberett, vi hade dukat upp med lite frukt och lite sådana grejer. Och liksom, vi var klar för att börja liksom det första studiet i bibelstudiegruppen. Vi var spända på hur det skulle gå. Vem som skulle komma. Men så var det att tiden går och tiden närmar sig och tiden kommer. Så är det bara en person som kommer. Och när det hände efteråt så... Jag blev först väldigt, väldigt besviken. Jag tänkte, what in the world? Varför är det inte fler? Alltså, varför Gud, varför vill jag att jag ska vara här om det inte är fler som är intresserade? Jag blev lite irriterad. Jag undrar, varför ska jag vara här långt upp från familj och vänner? Långt upp i ödemarken? Om inte det är fler som är intresserade av Guds ord? Och jag kommer ihåg att jag gick ute utanför på fjället, berget där jag bodde. Och tänkte på det här och bad och undrar, Gud, varför vill du att jag ska vara här? Men så var det att mens jag bad... Så kom jag plötsligt till att tänka på Jesus. Hur han kom ner till den här jorden. Han arbetade med sina lärjungar. Han skickade ut vid ett tillfälle 70 lärjungar för att missionera. Han arbetade 3,5 år med sina lärjungar. Och så är det i slutet av hans liv. Men sen har han ägt Getsemane. Så är det att allt ser helt mörkt ut. Kort innan hans korsfästelse. Han vet... När han där börjar sin sista fruktansvärda kamp mot Satan. Så är det att han vet att en av hans lärjungar. Som han har varit med i 3,5 år. Han har gått för att förråda honom. Han vet att en av hans närmaste lärjungar snart kommer förneka honom 3 gånger. Alltså tänk på det. I den här situationen. Om någon borde ta emot det offer, det stora offer. Jesus är på väg till att göra det han är på väg till att ge. Så borde det vara Israel, eller hur? Men som vi pratade om lite här om dagen, Israel, de var inte redo till att ta emot honom när han kom. Om någon i Israel borde liksom kunna få del i det offret, i det Jesus är på väg och snart lida. Som han inte ser fram emot, eller hur han ber till honom, Gud, om det är möjligt, låt mig slippa och dricka det här bägaret. Om det är möjligt, låt mig slippa och gå igenom det här. Om någon skulle få del i det offret. Om det skulle bli till nytta för någon så borde det vara Israel. Om någon är Israel så borde det vara hans lärjungar. Om någon av hans lärjungar så borde det vara en som Petrus. Som snart ska förneka honom 3 gånger. På det här tidspunkten så ser det ut som att det Jesus är på väg att göra. Det är inte vits, det är helt utan värde. Han kan lika bra, det kommer inte hjälpa någon. Det kommer vara utan frukt. Och saken är den, på den här tidspunkten så är att Jesus fortfarande kan ändra sig. Jesus kan fortfarande välja att torka blodsvetten bort från pannan och dra upp till himlens tron, till himlens glädje, till himlens frid, till himlens harmoni. Ni vet att när Petrus kommer och ska hjälpa honom med svärdet, eller hur, så säger han, inte gör det, vet du inte att om jag vill kan jag tillkalla en legion av änglar. Jesus kunde fortfarande ändra sig. Han var inte tvungen att dö för människorna. Han kunde välja i den här situationen. Det såg hopplöst och det såg ut som det inte kom till att bära någon frukt. Men prisa Gud. Jesus valde att gå korsets väg. Jesus valde att gå igenom det här stora lidandet. Även fast det såg hopplöst ut. Och mens jag bad... Jag undrar, Gud, varför är jag? Varför vill jag att jag ska resa upp hit, långt upp i ödemarken? Varför? Så är det att jag får den här tanken. Jesus hade gjort allt det där om det så bara var för en person. Jesus hade gjort allt det där om det så bara var för dig, om det så bara var för mig. Så är det att tanken slår mig. Gud säger till mig, jag vill att du ska vara här. Och jobba som bibelarbetare. Jag vill att du ska vara här och jobba som bibelarbetare. Om så bara en person kommer till himlen som ett resultat av det. Jag vill följa Gud. Jag vill tjäna Gud resten av mitt liv. Min tid, med mina talanger, med min energi. Jag vill bo där Gud vill att jag ska bo. Göra det Gud vill att jag ska göra. Om så bara en människa kommer till himlen som ett resultat av det. Föreställ dig på den stora dagen när vi kommer till himlens rike.
hur det kommer fram en människa fram till dig och kramar om dig och tackar dig och säger tack för det du betyder för mig. Om det inte var för det så hade inte jag varit här idag. För att säga det så, när vi upplever det så vill vi inte ångra ett ögonblick att vi lät Gud använda oss i hans tjänst. Det hade varit värt det, det hade så varit värt det. Och följa Gud är inte alltid lätt, inte alltid en dans på rosor. Men det är det bästa. När jag ser tillbaks i mitt liv så ser jag att Gud har ställt mig på några svåra val. Det har varit val jag inte helt har förstått alltid varför och det har varit svåra val att ta. Men när jag ser tillbaks så ser jag varenda gång det var det bästa valet. Det var det bästa valet och jag har aldrig ångrat på det. Aldrig en enda gång och så kommer det alltid vara när vi väljer att följa Jesus. Vi ska läsa ett sista vers. Ni kan bli med mig till Matteus kapitel 7. Matteus kapitel 7 och vi ska läsa vers 21. Här står det. Inte alla som säger till mig herre, herre ska komma in i himmelriket. Utan den som gör min himmelske faders vilja. Vi måste acceptera Jesus som våra frälsare. Vi måste också göra honom till herre i våra liv. Om vi en dag ska kunna bli en del av Guds rike. Där rättfärdighet bor. Jesus som var villig till att ge det stora offret för dig och mig. Han ser ned från himlen. Han ser ned på dig och mig idag. Som han såg på den rika unge mannen med kärlek så ser han på dig och mig med kärlek. Och han längtar efter att ge oss det liv och liv med överflöd som han kom för att vi skulle kunna få del i. Vill du låta han som vet och vill ditt bästa? Vill du låta han leda dig genom ditt liv? Vill du låta Kristus, våran kärleksfulla frälsare, vara herre i ditt liv? Vi ska nu få utdelat ett kort. Ett beslutskort där vi har möjligheten att ta ett beslut för Kristus ikväll. Det här är inte någonting som ska samlas in igen efteråt. Det här är ett beslut var och en av oss kan ta för oss själv. För Kristus. Om det är någon som följer med, som ser det här online, så vill jag inbjuda dig att hitta en lapp och skriva ner också vilket beslut du vill ta ikväll. Det första som står på kortet, det är att du kan kryssa av. Du kan ta ett beslut om att du vill ha Jesus som din herre och frälsare. Du vill ha Jesus som din herre och frälsare. Om det är din önskan så kan du kryssa av på det. Det andra som står är att jag vill ha ett personligt förhållande med dagligt samfund. Med Gud genom bibelstudium och genom bön. Kanske det är någon här som inte helt har haft det. Du har haft kunskap, du har trott, du har kommit till kyrkan. Men du har inte haft ett levande personligt förhållande till Gud. Då vill jag inbjuda till att ta det beslutet ikväll. Till att bestämma dig för att ha ett dagligt samfund med Gud. Till att ta tid till bibelstudium, till bön som är helt essentiellt. För ett levande kristen liv. Och det är när vi gör det. Det är när ni tar tid till det. Det är då det börjar hända saker. Det är då kristenlivet börjar bli meningsfullt och spännande. Då Gud börjar bli verklig i våra liv. När vi verkligen har det dagliga samfundet i bibelstudiet, i bön. Med våran frälsare. Ett annat beslut du kan kryssa av. Du kan ta ikväll. Det är att du vill följa Guds plan för ditt liv. Du vet kanske inte exakt vad det innebär.
Men du kan ta ett beslut om att du önskar följa planen till han som vet och vill ditt bästa. Du önskar att låta honom drömma dina drömmar som vi pratade om på måndag. Och forma dina planer. Hans drömmar som är bättre än dina drömmar för dig själv. Kanske är det någon här som ännu inte har tagit beslutet om att bli döpt. Om att förbereda sig för dop. Det är också ett beslut du kan ta för Kristus ikväll. Ett annat beslut. Det är att vid Guds nåd överlåta någonting i ditt liv efter Guds vilja. Om det är något i ditt liv som står emellan dig och Gud, eller som du ser kan vara en fara som potentiellt kan komma och vara emellan dig och ditt förhållande till Gud och för hans fantastiska plan för ditt liv, då vill jag inbjuda dig till att skriva ner den saken där och till att bestämma dig för att du med Guds hjälp ska överlåta den saken efter Guds vilja. Om det är att sluta med den saken helt eller inte prioritera det lika högt längre som du har gjort tidigare. Det kan vara många saker. För mig var det fotboll. För den rik unge mannen var det rikdom. Pengar. Det kan vara en annan sport. Det kan vara data. Det kan vara musik. Det kan vara tv, det kan vara en karriär, det kan vara ett förhållande. Det kan vara många saker som vi sätter högre än Gud. Som är i vägen för Guds fantastiska plan för våra liv. Eller det kan kanske vara något du kämpar med i ditt liv. Kanske en synd i livet. Någonting som du vet att kanske du lever som inte är efter din vilja. Då kan du skriva ner det och be om att med Guds hjälp så ska du ge det upp. Om Gud verkar på ditt hjärta och det är någonting du ser potentiellt kan vara en sån fara, så inte tveka med att skriva det ner. Jag kan säga av egen erfarenhet, ja, jag förstår, det kan vara ett svårt val om det är något som är väldigt värdefullt för oss. Men det vill vara värt det. Det vill vara till det bästa om Gud kallar oss till att omprioritera någonting i våra liv. Jag gillar hur Ellen White säger det. Hon säger, those who in everything make God first and last and best are the happiest people in the world. När vi helt överlåter oss till Gud så kommer vi få ett bättre liv än vi kunde fått på något annat sätt. Så jag vill inbjuda dig till att ta ett beslut för Kristus ikväll. Och det här är som sagt inget du ska lämna in, men något du kan kanske lägga in i din bibel eller någonting. En påminnelse om att du med Guds kraft vill ta sånt beslut. Vi ska nu sjunga en sång, så de som ska sjunga kan bara komma fram. Och jag vill bara ge en möjlighet, en inbjudan. Om det är någon här ikväll som har tagit ett beslut eller är i en situation där du är på väg att ta ett beslut där du känner att du skulle önska speciell förband. Det är kanske ett svårt beslut att ta. Om du önskar att vi ska be en speciell band för dig, oavsett vad det är, så kan du bara komma fram hit medan vi sjunger den här sången. Och så kan vi be speciellt för er efter vi har sjungit tillsammans. Ska vi sjunga? Tro.
Kära far, jag tackar dig för att vi kan lämna allt till dig. För att vi tryggt kan lägga våra liv i dina händer. Och lita på att du som älskar oss så högt, du vill leda oss exakt så. Exakt den väg som vi hade valt om vi kunde se saker från ditt perspektiv. Hjälp oss Gud att alltid kunna lita på dig och din kärlek. Och alltid kunna lämna allt till dig. Du har sagt att om någon vill följa efter mig måste han varje dag ta sitt kors upp, förneka sig själv och följa dig. Hjälp oss att kunna sätta självet till sidan så att vi kan få del i det liv med överflöd som du längtar efter och ge var och en av oss. Jag ber, jag tackar dig för alla beslut vi har kunnat ta upp genom våra liv. Tackar för allt du har gjort i våra liv, Gud. Hur du har verkat på så många olika sätt och kallat på oss. Hjälp oss, Gud, att fortsätta ta beslut för dig. Och låta dig forma oss. När vi dagligen tar tid till samfund med dig. Så att vi kan ha ett levande förhållande till dig. Aktivt, verksamt, fruktbart kristenliv. Det är min bön i Jesu namn. Amen.